mina tre största risker är nog när det händer någonting oförutsett på linjen och man måste snabbt ut och fixa det. Om man är ovan, så då är det ju lätt att man gör illa sig eller gör fel. Eller helt enkelt springer upp i trappen för snabbt och snubblar. Bara en sån enkel sak. Det andra är nog traverskörningen som kan vara oerhört stressande ibland när det är många uppdrag. Nummer tre är om jag måste gå upp traversen och återställa toppgränsläget eller om jag haft linklättring. För då är det ju på med selen och sen går med de här säkerhetshakarna och ser till så att de sitter på rätt ställe och att man hela tiden är hakar med minst en. För det blir ju en oljefilm i hallen, så är det ju mycket oljedimma och den lägger sig på traversen och sen blir det damm uppe på det och sen blir det som, ja, det blir som is. Ja, det jag gör för att minska riskerna, det är ju att ta det lugnt och alltid se till att ha personlig skyddsutrustning på mig, som handskar, hjälm och ögonskydd och naturligtvis hörselskydd. Jag minns den gången jag blev riktigt rädd, det var när linjen stannade och de ropade på snabbtelefon att han har gjort illa sig på utloppet. Då blev jag faktiskt riktigt rädd och skräckscenarion snurrar ju liksom i skallen direkt. Det är ju, egentligen är vi ju unika på det viset som varelser, att vi kan föreställa oss saker som inte har hänt. Vilket också är bra, för då kan vi ju förutse risker. Mitt råd för att jobba säkert är ju att ta dig tid, ta det lugnt. Du har alltid tid att sätta på dig handskarna, du har alltid tid att sätta på dig hjälmen, hörselkåpor och glasögonvisir, vad du nu har. Du har alltid tid med det. För din säkerhet, håll ordning, håll i dig, håll koll.